Jaha, du kan det där. Ja, men du, bra. Vi behöver inte fuska heller så mycket. Så kan vi göra det här. Jag har fått höra på din. Du är stark, säger Per Åke. Så det är så knappen där. Så är jag just där. Kolla nu. Du ser, du ser. Aina. Ja, det där klarade inte jag. Det är vackert. Ja, böjningen. Det ska vi inte. Jag såg. Ja, men du skulle kunna ju visa de här som vi gjorde när du var ung. Du och Martin Ljung. Jag har alldeles lite fingrar. Ja. Du ser ut som det är tyngdlyftare. Jaha, vad är lugnt. Nu gör du ju fina och. Det är full aktivitet här på gymmet ikväll. Det är ingen rast, ingen vila, ingen rast och ro. Nej. Ja, men vi har ju haft rast innan du började filma. Har vi det? Ja. Men vi hade ingen musik ikväll. Jag har glömt telefon. Jaha, okej. När han har glömt, då är ingen annan som kan hoppa in och kör diskjockey, David. Nej. Spotify, vet du vad Spotify är? Nej, jävla Josefas. Ja, Thomas han drar. Ja, jag och Thomas. Ja. Ja, då han kör lilla stången. Men han kör många gånger istället. Lilla stången. Mm. Ett alternativ. David han är sån där föråkare, förlyftare. Snyggt! Snyggt.